Vad i hela fridens namn är det ni håller på att ställa till med Sverige? Frågar vi oss när vi står här nästan så långt västerut man kan komma i Ryssland. 20 meter bakom kameran har vi Finska viken och där bortom har vi ett Sverige som jag och det svenska fotbollslandslaget inte får återse på minst några dagar till, för att nu väntar det kvartsfinal i Samara. Hur gick detta till då? Ja, framförallt gick det väldigt, väldigt kontrollerat till. Det var inte den här Mexiko-urladdningen, det var inte den här fighten som mot Tyskland. Det var inte vilja, jo viljan var där, men det var inte som Sydkorea som liksom rullade igång det hela. Utan det här var en, inte en dag på jobbet, men någonting närmare det hållet än en bragd. Så kändes det, och så sa också spelarna med lagkapten Andreas Granqvist i spetsen när vi pratade under den här arenan. Någonstans gick för övrigt vilse i den när jag skulle tillbaka till mediacentret. Världens dyraste arena förresten. 12,8 miljarder kostade den, eller 12,2. Ja, väldigt, väldigt mycket pengar i varje fall. Och för det fick man en 8 år försenad arena och 5 dödsfall på köpet. Så var det med det. Det blev inte den här klassiska marken som det är i Jekaterinburg till exempel, där Mexiko besegrade, som skrev in sig liksom på något sätt i idrottshistoriska böcker. Detta var mer en väg mot kvartsfinal. Smaka på den. Och det vi också vet är att Mikael Lustig drog på sig sitt andra gula kort, vilket innebär att han är avstängd i kvartsfinalen. Vilket innebär att Emil Kraft, den gamle HIF-aren, numera Bologna-spelaren, var han kommer att spela till hösten vet vi nog inte riktigt än, vet ni inte han själv eller. Han kommer att spela mot vilka det nu blir. Matchen pågår i detta nu, Colombia mot England, men det spelar ingen roll. Emil Kraft kommer att spela, och han fick också spela i drygt 12-13 minuter här inne. Smart gjort av coach Janne Andersson, som plockade in honom och lät honom känna på hur det skulle vara att spela redan här, så att han kommer liksom lugnare till Samara, som ligger åt Kazakstan-hållet kan man väl säga. Och vi flyger dit för att det här landslaget verkar trivas i det här landet.